Ja, vi skriver den 29 april. Och jag har snart cyklat 1000 mil med min elcykel. Som ni ser där så är den på 9989 kilometer. Och där kan man ju undra vad jag tycker. Det kan man ju faktiskt göra. Det kommer jag berätta senare när jag kommer vid 1000-mila-strecket om en stund. 9996 kilometer. Ja, närmar sig. Ja, det är alltså den 29 april 2021. Och jag köpte den här cykeln 23 augusti 2020. Och alltså haft den i 8 månader drygt. Och räknat ut att det är 30 mil, drygt 30 mil i veckan cyklar jag. En del är inte kloga, de cyklar som fjabbar. Det är jag. Jag är redan fjabbe när det gäller. Men ja, det närmar sig, mina vänner. Här hade mig själv 40. Det gäller inte så för fort. Det är ingen risk att komma upp i 40. Inte på planmarken. Ja, så här ser det ut där jag cyklar. Denna vägen är rätt trevlig. Ligger parallellt med väg 21 där. Fina blommor här, ja. 9999 kilometer. Det är det jävligt nära. Fy fan. Så kan ni se när jag slår om där. Det är kilometer som ni ser. 10 000 kilometer. Kilometer kan vara lång. Kan vara långs in i helskotta. Det går ju svart här. Slå om nu för helvete. Åh, herregud. Kom igen. Där! Ser ni? Wow! Fy fan! Här kan ni se på fina blommor som växer vid vägen, va? Ska vi se. Nu är det jättefin. Ja, nu ska ni få se på lilla Betta. Den här stackars järnen har gått 10 000 kilometer. Kolla där, så skit i den där. Ja. Och där. Där har vi V-partiet. Inget byte av kedjan nu. Jag har bytt däck några gånger då. Det är inte originaldäcken det. Den slet ju upp rätt snabbt. Den väskan är skitbra. Riktigt bra. Ja, alltså det är, vilka är det fördelar och vilka är nackdelar? Det kommer jag ju att visa här nu. Fördelar och nackdelar. Kommer stå där och där.